DAB-lobbyen i Norge, den består av framförallt NRK förstås. Som jag berättat tidigare så ligger ju hela det här där. Det är ett stort prestigeprojekt för dem. Och dessutom då har man skapat tillsammans med de kommersiella två bolagen, de två, det tyska Bauer och det svenska bolaget MTG som äger Radio Norge och P4. Så har man skapat det här bolaget Digital Radio Norge AS. Som är ett bolag som MTG och NRK äger tillsammans. Så det är ju paradoxalt, det är ett svenskt bolag, kommersiellt Stenbeckskoncernen som äger tillsammans med norska staten som ju äger NRK. Så det är en väldigt röra där, va. Och så det är den delen av lobbyn. Och sen har du en Nordkring, har ju sina intressen. De vill ju sälja så mycket tjänster, marksändningar och sändare som möjligt, eller hyra ut. Och Nordkring ägs ju också av staten då, genom Telenor. Eller Telenor ägs till större delen av staten. Så staten är en slags lobbyist i sig, va? Om man ska säga så, va. Men i staten så är det ju akkurat någon som ska tjäna alltså på antal sålda radior. Ja, ja, så finns, men... det är ju givetvis så, va. Och då, det är ju, men det är ju folk i Norge då som har, säljer och importerar DAB-mottagare. De är ju då knutna på något olika sätt in i det här, va, och varit med i det här alliansen, va. Men det är ju i den stora hela är det ju ganska små saker, men ändå väldigt uppseendeväckande, va. För exempel? Ja, du menar att man sen, man kanske säljer DAB-mottagare via NRK. NRK köper upp DAB-mottagare. Det är ju någon som tjänar pengar där, va. Ja. Och så vidare. Och vilka stolar sitter de här olika personerna på i NRK och i Digital Radio Norge, och vad har de för trådar med varandra? Har det varit någon reportage om detta i norska aviser? Nej, men jag väntar på det, för det här är ju väldigt, det är så intressant det här, så att det borde inte ens, det räcker inte till en tidningsartikel, va, utan det här är väldigt gott underlag för en bok, va. Det här är väldigt spännande och intressant. Jag kan ju tala om att det här, hur lobbygrejerna går runt, är ju också väldigt spännande, för att i norska stortinget till exempel så är ju så, och det är så fungerar i Sverige, så jag kan överföra från svensk erfarenhet, men de två största partierna är alltid väldigt sårbara för lobbyister mer än något annat, va. Och det är ju naturligt, en lobbyist ska ju söka sig till de mäktigaste partierna. Så i Norge är det till exempel att Arbetarpartiet är väldigt beroende av vad NRK säger och tycker. Och sitter i knät, kan jag säga, mycket på NRK. Och vice versa så är det ju så att Høyre är ju, det sitter ju också i knät på Bauer och MTG. Och en av de här kommersiella bolagen till exempel har ju, det finns en tjänstledig direktör som har blivit Høyres stortingsrepresentant i Høyre. Så fixar man det, va. Och vi har sett liknande grejer i Sverige då, på samma sätt, va, hur man kan köpa in statssekreterare och annat, va. Så att man ger en statssekreterare jobb efter han har lämnat departement och gjort ett jobb kring DAB, så bra. Då får han gå över Gamla stan, och så går han in till MTG och får ett jobb som senior advisor, va. Så att det är så det fungerar mycket, att politikerna har en bra guld som väntar dem när de slutar, va. Det vet de redan. Så det här det är ju inget ovanligt i andra sammanhang också. Men det är väl så här i DAB. Så det, problemet är att de här två stora partierna är väldigt i händerna på just lobbyister, va. Och det måste man granska. Och där har småpartierna stor ansvar att bli klara på sina linjer ordentligt, va. För det finns partier i norska storting till exempel som har protesterat och ifrågasatt under resans gång, den här processen. Och på båda sidor, så att säga. Och men de är ju alla små, men de har försökt. Vilka partier i Norge är det som har varit mest kritiska då? Ja, i regeringen så har ju, det är det som är mest anmärkningsvärt. Framskrittspartiet har ju varit helt emot FM-släckningen hela tiden. Och de har ju stämmobeslut på det, det är ju deras policy. Men de har inte vågat fega, de har fegat ur i regeringen, va. Fast de har finansministerposten så skulle de kunna sätta ner foten och säga nej. Men de har inte vågat, för regeringsmakten är viktigare. För det kan ju vara så att Erna Solberg säger ja, då får ni lämna regeringen. Va. Så att det har de inte vågat sig på. Och sen har ju andra partier, Centerpartiet, och har ju markerat, och även
Miljöpartiet, de gröna och några andra, de har markerat då försiktigt, va? Men många av de här lägger sig ju när de märker de stora partierna sätter sig på dem som en elefant, va? Så det är inte lätt. Men de var, man kan hoppas att de små partierna som också växer mer nu kanske inför det här valet också, att de tuffar till sig lite, va? Och markerar och talar om att de vet mycket, att de kan mycket och att de ifrågasätter. Så det behövs. Och i Sverige är det så att det är ju Miljöpartiet och Centerpartiet de mest högljudda när det gäller att säga nej till att släcka. Men jag vill markera det också, va, att i Sverige, så det beslut man tog i slutligen i riksdagen i början av februari förra året, alla åtta partier sa nej. Så det var ett enigt beslut att lägga det här, lägga, vad ska vi säga, förslaget i papperskorgen. Och inte, ja, inte som man säger i svensk, som norska kulturministern har sagt bland annat, att Sverige har lagt det på is. Det har man spritt i Norge. Men det är uppgifter som kommer från Sveriges Radio, inte från svenska kulturdepartementet. Det ser ni, va? För där har man blockerat. Ja, så man lyssnar alltså inte på rätt person. Det räcker ju för att kulturdepartementet kunde ju ringa till kulturdepartementet i Stockholm och fråga. Då kommer de att säga på kulturdepartementet i Stockholm, nej, det pågår inget arbete kring det här. Det gör ju jag. Men det gör inte kulturministern här, va? Utan då föredrar de att säga att vi har lagt det på is i Sverige. Men det har vi inte alls. Det pågår ingen debatt, inget arbete kring det här.